Hej, här är förord om Engels Erik. Jag tänker inte läsa allting för för lång tid och bli för långrandigt, utan jag ska bara läsa lite grann. Och sen den som vill läsa texten, den kan pausa filmen och läsa själv. Men det sista jag ska läsa bara. Skrivet måndag 3 maj 2021, det är alltså idag. Jag delat upprättelsen så att det ska bli 11 filmer. När filmen läggs in får jag se, kanske första dag. Texten är inte riktigt färdigredigerad. Jag mesta är klart. Och den del jag ska filma, om jag filmar den delen idag, då gör jag klart den, redigerar jag klart den delen. Innan jag filmar då. Då gör jag klart hela berättelsen, men det mesta är klart, hela berättelsen. Här är för, Engels Erik förord. Vill ni läsa allting så stoppa filmen bara och läsa.